Visste ni att du vill ha en sån här app? Där ser man alltså när bussen går. På riktigt, som live. Ja, fast nu är det någonting som är fel. Är det inte det här orimligt många avgångar? Nej, det verkar rätt. Trean går så där ofta. Ja, nästan hela tiden faktiskt. Samma sak med femman. Live!